Hallå på er och välkomna till ett helt nytt avsnitt. Ja, den här känner vissa av er igen. Det här var ju fyrhjulingen som jag köpte in inför den här vintern för att prova hur funkar det att köra snöröjning med fyrhjuling. Det ska vi gå igenom i den här videon. Vad funkar bra, vad funkar mindre bra och vad hade jag gjort annorlunda? Så att vi kör väl på. Sen tror jag att det är dags att plocka av lite snökedjor också. Och en tvätt kan man nog unna maskinen också tycker jag, va? Ja. Ja, men som sagt, jag köpte in den här för att testa helt enkelt. Och det var ju så att förra vintern hade vi sjuka mängder snö. Det började snöa i typ november och sen bara fortsatte det. Så att vi hade ju bizarra mängder snö. Har ni inte redan sett den så kan vi länka in videon till snötippen här så får ni se mängderna. Men det var jättemycket snö. Och jag hade nästan ingen snöröjning alls förra vintern. Och det var det många av er som saknade, även jag. Så att det jag tänkte då inför den här vintern som var, det var att okej, jag köper en egen liten maskin och så tar jag på mig lite röjning. Så att, för att kunna garantera liksom, och filma röjning åt er. För det tycker jag fortfarande är ganska kul också att hålla på med. Så att det var det som var hela liksom, idén och tanken med det här, att köpa en fyrhjuling. Sen en liten grej med det här också, det var ju just att jag aldrig kört fyrhjuling. Alltså, jag ljuger. När jag var typ 20 så körde jag jobbade med någon safari tror jag i Åre där vi körde fyrhjuling typ 2 dagar. Men jag har liksom aldrig kört fyrhjuling och jobbat med fyrhjuling på det sättet. Så att det var lite en utmaning i sig också, att testa liksom något nytt. Som tycker jag kan vara ganska roligt. Och sen just att testa använda liksom ett nytt redskap eller ett nytt verktyg eller en ny maskin som i alla fall här uppe ser man inte så ofta att man använder fyrhjulingar för snöröjning. Så, nu borde vi väl komma åt den här, va? Ja, men sånt där tycker jag är lite roligt och liksom kolla hur kan man göra det här på ett annat sätt? Eller måste man använda just den maskinen som man alltid har gjort i alla år bara för att man är van det? Eller kan man hitta ett nytt sätt att göra någonting på? Och det var lite hela idén med det här. Jag fick ju lära mig jättemycket nytt under tiden. Det vart ju verkligen liksom att ni fick ju följa med medan jag lärde mig. Och det tycker jag är ett ganska roligt koncept tror jag. Istället för att utnämna sig själv som någon slags expert från början så, ja, jag vet inte riktigt vad jag håller på med, men vi testar så ser vi vad som händer. Och så vart det lite med det här också. Vilken maskin valde jag till det här då? Jo, jag valde den här och det är en Polaris. Nu måste jag tänka efter så jag inte säger fel. Det här är en Sportsman 570 X2 Nordic Pro heter den här. Och den här Nordic Pro står för, det är väl liksom utrustningspaketet. Då är den vit i plasten och den har lite grejer från fabrik som är lite lämpade för nordiska förhållanden kan man säga. Den har handtagsvärme, tumvärme, förberedd för, nej det satt redan motorvärmare också på den. Och sen var det lite andra däck. Det var lite sipning i däcken. Så att, jag tyckte faktiskt att de här funkade väldigt bra på vinterväglag. Men sen la jag på kedjor ändå och varför jag gjorde det kommer vi till lite senare. Men däckerna på vintern för att köra, inga problem. För att jobba med, ja det var där kedjorna kom in i bilden. Ja, men till de här kedjorna då, varför de åkte på, det var en röjning specifikt som jag kommer ihåg där det var verkligen så att jag funderade på om jag överhuvudtaget kommer klara att slutföra den rundan. För att maskinen åkte bara i sidled och det spann och jag körde fast och det var riktigt kaos, så får man ju säga. Och det föret som var då var det ju typ 0-gradigt, kanske 1 plusgrad i luften och det hade kommit ganska mycket snö. Men det hade framförallt så var det ganska hård vind så att det gjorde att den snön som kom vart
direkt när den landade så var den väldigt hårt vindpackad och det var som vi brukar kalla för klabbsnö. Liksom. Det finns ingenting som bär riktigt utan det är bara liksom, extremt hal snö, kletig hal snö. Liksom. Och de här originaldäcken då som jag fram till den dagen tyckte var ganska bra, de visar sig ju inte ta sig fram överhuvudtaget. Och det tror jag väl inte hade blivit någon direkt skillnad om jag hade gått på skruvdubb heller faktiskt. Utan jag tror att dubbarna hade nog funkat bättre om det hade varit liksom att det är halt, att det är hårt packad snö eller is. För då finns det någonting som dubbarna kan bita i. Men det förut som var då för mig, det var liksom mängden snö som gjorde att det blev problem. Så att då kom ju kedjan in och skapade ju liksom en yta som nästan skottar sig fram på ett annat sätt. Och helt plötsligt så kände man att man hade ju fästet med sig i maskinen. Istället för att behöva åka på fart som kanske var melodin mycket förut. Så kunde man helt plötsligt känna att man hade greppet med sig. Liksom. Så att jag har faktiskt inte provat skruvdubb alls. Och jag ska inte svära på att det inte är bra, men jag tror att för min del, det jag behövde, tror jag faktiskt att kedjorna var melodin att gå på. Så, vi flyttar bak va? Men sen tror jag en ganska uppenbar grej som jag funderar mycket på i början och som ni säkert tänker på också, det är ju liksom, var det inte kallt? Blir det inte kallt att köra? Jo, det är såklart det är kallt. Sen får man ju klä sig lite grann därefter. Och här där jag bor, där är man ju ganska van att vara ute och köra skoter. Och då tar man ju på sig kläder för att vara ute och köra skoter. Det är såklart att man inte klär sig som att man ska sitta i en varm maskin hela dagen. Men man får ju ta på sig kläder utifrån vad man ska göra. Så att täckbrallor och en vinterjacka och ett par schyssta handskar. Men grejen blir att när du väl är inne på området och kör, då blir det ganska aktiv körning. Du rycker i spaken fram och bak, du kollar runt. Och framförallt så hade jag skyffen med mig. Så jag hoppade av och skottade ganska ofta. Vilket gjorde att det var ganska aktiv körning när man väl var på områdena och snöröjde. Det som kunde bli kallt, det var när man transportkörde. Hade man ett område i änden av stan och så skulle man köra till nästa på andra sidan. Om man ligger och kör i 40 efter landsväg eller efter vägen, då blir det kallt. För då kommer ju fartvinden och kyler, händer framförallt och man sitter väldigt still. Så att det var väl de gångerna jag kunde uppleva att det var lite kallt just när man satt och transporterade sig egentligen. Det var ingen större fara att det var kallt. Sen var ju inte min runda längre än säg 2 timmar. Sen var jag väl ute och körde lite längre ibland också. Bara gratis körde eller vad man ska säga, bara för att testa och tyckte det var kul. Framförallt där i början. Men jag skulle väl inte rekommendera att ta på sig en röjning med fyrhjuling som är en 8 timmars runda. För är det tråkigt väder då, det kommer inte vara jättekul att ta den svängen då faktiskt. Men för lite kortare svängar och framförallt inte ha så mycket transportkörning dit man ska sätta ner plogen. Det tror jag det är nog ganska viktigt och det är nog inga problem heller att ha den typen av körning. Men sen tyckte jag det var ganska kul. Alltså det var kul när man var ute och körde. Det är lite som att ute och köra skoter. Alltså det är ett roligt fordon att köra. Och jag vart ju väldigt positivt överraskad av liksom plogens förmågor eller vad man ska säga. Sen valde jag på den här maskinen också. Nu tog jag av plogen men jag kan lägga in och visa det. Jag hade ju skevning på hydraulik eller elhydraulik. Så att jag använde ju bara tummen och en liten knapp för att skeva plogen från höger till vänsterläge. Hade jag inte haft det så hade jag nog inte tyckt det var jättekul faktiskt. För att det blir mycket att arbeta med hur du ska flytta snön. Ska du flytta snön från höger till vänster eller tvärtom? Så att den här skevningen satt jag och jobbade med hela tiden. Så att det var guld värt att ha den på direkt på tummen då. Annars hade jag behövt kliva av fram till plogen, lyfta en liten sprint, skeva den manuellt och ner med sprinten. Och framförallt de gånger det tog stopp i grejerna, vilket ändå gjorde ganska ofta, för det är kantstenar och trottoarer och allt möjligt. Då hade jag i så fall kört av en brytpinne. I det här fallet då är det inbyggt i kolven så att kolven liksom släpper förbi
om den tar stopp i någonting. Så att ska man använda maskinen för lite mera seriös röjning då, om vi ska kalla det här för det, då tycker jag absolut att man ska ha den där elhydrauliska skevningen. För att få till det här bra, om det är någon som är sugen att testa, man kanske vill prova jobba lite någon vinter, någon lite yngre kanske som är sugen att testa, man har en fyrhjuling hemma, gör det. Alltså, det funkar förvånansvärt bra tycker jag. Sen ska man liksom vara medveten om vad som funkar bättre och vad som funkar sämre. Och som plogen var konstruerad, jag körde ju mestadels bara med ett rakt blad, sen köpte jag till, jag har inte med mig dem nu tyvärr, men jag köpte till vingar till plogen. Alltså om vi tänker oss plogen så här, så köpte jag till breddningsvingar som breddade så här på vardera sida, och de byggde ju 2-3 decimeter, men framförallt så var det lite vinkel på dem, vilket gör att man kan få med sig snön mycket lättare. Nu var området jag körde på, det var så pass smala passager där att jag fick inte plats med den breddningen på. Så att problemet en sån gång då, det blir att flytta snön. Ska du röja en plan eller en gårdsplan och all snö ska läggas i en enda snöhög uppe i ett hörn, då blir det mycket åka och jaga strängar för att få med sig den snön dit. När du inte kan, som på en plog på en maskin, klaffa ihop det och ta med dig snön. Så att det blir ett problem på en sån här om man har den typen av blad. Ska man däremot röja liksom gångvägar som jag hade mycket, och du egentligen bara kan lägga snön åt den ena sidan, då är det inte ett problem längre. För då behöver du inte ta med och flytta med snön på samma sätt. Men är det en sån röjning, då blir det mycket att man får åka och jaga snöhögar eller jaga plogsträngar. Ja, men det var ju många som kommenterade också att men det där hade en liten holder klarat bättre. Det där hade det funkat bättre att haft en avant till att göra och sånt där. Och det förstår jag ju. Det är såklart det hade i många fall funkat bättre med den typen av maskin som är byggd för det. Men det var ju lite det som var hela grejen med det här. Det var ju att testa. Vad kan man göra med den här typen av maskin? Och vad är fördelarna och nackdelarna? En sån här maskin skulle jag säga direkt är betydligt mycket billigare att köpa in än vad en mindre hjullastare är. Vi pratar ju helt olika pengar såklart, och även i bränsleförbrukning och andra fördelar också. Den här kan du ju transportera för egen maskin och ligga och köra i 40 efter vägen beroende på hur den är reggad. Men så att det är såklart att det finns för- och nackdelar, men hela syftet var ju att testa hur mycket en betydligt mycket billigare maskin klarar av att göra som annars de här mindre redskapsbärarna eller hjulastarna hade gjort. Om vi ska prata själva maskinen lite mer då, så är den här är reggad som traktor A. Och som jag förstår det, som idag när du köper en fyrhjuling, så det vanligaste är att du reggar den som traktor A eller som traktor B. Och jag valde att regga den som traktor A. Det innebär att den här får köra i, och den är strypt till 40. Den har en reggskylt och det är ingen besiktning på den. Du behöver inte in och besikta den här varje år som en traktor B hade varit. Sen är det en annan grej också som jag tyckte var en fördel om man ska ha den att jobba med. Det är att det är inget hjälmkrav på den här maskinen. Man får alltså ta på sig en keps och åka ut och köra med den här maskinen efter vägen. Som jag har förstått det. Men alla jag har frågat säger i princip samma sak. Det är inget hjälmkrav på maskinen. Sen har väl jag valt att använda hjälmen då när man transportkör. Men det som är grejen, det är att är man inne och kör snöröjning, och framförallt då med de här, där jag hade skyffen, för er som har sett avsnitten vet att röjningen jag hade med den här var säkert 30-40, kanske till och med 50% handskottning. Så att jag hoppade ju av och på hela tiden och tog skyffen och stod och skottade. Och det kan bli ganska bökigt om man då måste ha en hjälm sen när man ska hoppa på maskinen och köra 10, 20, 30, 40 meter i liksom 4 km i timmen. Så att jag valde ändå att ha hjälm när jag transportkörde mellan områdena och ut och körde bland trafik och bilar och grejer på vägen. Men sen när du väl är inne på ett bostadsområde då, som jag hade gångvägar till exempel, då kände ju inte jag något behov att dra på mig en hjälm. Och det kan vara ganska skönt att veta att är man och kör någonstans att man inte kan, vad ska man säga,
få skit för att man inte har haft hjälm på sig. För det är en sån här grej som kan se lite dum ut. Då är det lite skönt kanske att veta att man behöver faktiskt inte ha hjälm på den typen av maskin. Hade jag valt en traktor B, då hade det varit just det som vi sa. Det hade varit hjälmkrav på maskinen. Den hade varit strypt till, jag tror att de sa att de stryper dem till 60. Men du får bara köra i 50 ändå. Och sen hade det varit besiktning då på maskinen. Så att den skulle ju varit in på ja, men typ bilprovningen antar jag då, för att besiktas. Men den här traktor A som jag har kört på, den är fortfarande helt gatlaglig. Jag har ju blinkers och allting som jag måste ha för att få köra på vägen. Så att kan man köpa att maskinen måste gå lite långsammare, så är det ju betydligt lättare med en traktor A än en traktor B. Tycker jag i alla fall då, om man ska ha den för att jobba med. Så, det var det. Kedjorna är av. Då tar vi och tvättar lite, va? Jag kom på att vi kan ju visa det här med plogen också då. Jag har ju tagit av den nu för typ första gången tror jag i vinter. Så att vi kan ju visa hur man gör för att sätta på och ta av plogen. Då skickar vi på lite ström på vinschen. Och som sagt, jag har ju inte gjort det här. Typ aldrig behövt göra det. Eftersom jag har ju haft plogen på i princip hela tiden. Oj, här var vajern lite nött, ser jag. Men nu ska vi se hur man gjorde det här då. Vi ska kroka på vinschen. Ska vi göra. Klick. Och sen tror jag att vi ska lyfta upp och få de här krokarna att sätta sig i ramen eller i plogfästet. Och då har vi det här handtaget här. Nu tror jag att vi bara ska kunna mata in vinschen. Så ska den kliva på. Och det gjorde den ju. Och sen låser vi den genom att trycka ner där. Nu är den på och nu är den låst. Det jag ska göra med den här också är att koppla in strömmen till elhydrauliken. Jag kan ju passa på att visa den nu också då, när vi ändå gör allting igen. Här har vi då plogen monterad. Här var de här spåren där vi krokar på den. Sen drog vi den på plats med vinschen och vi låser den med den här röda. Och här ser ni den här kolven då, som sköter skevningen. Så jag har ju den på den här knappen här. Vilket betyder att jag kan skeva den vänster. Jag kan skeva den höger. Utan att behöva gå ut. Sen blir ju fortfarande upp och ner. Det kör jag med själva vinschen. Det är ju vajern som går upp och ner. Så att så funkar den. Som sagt, det här har varit jättevärt att ha skevningen. Ja, men om vi ska säga en nackdel då, så måste vi väl ändå säga att vi måste väl ändå ta det som en nackdel att det finns ju ingen hytt. Det gör det inte, vilket betyder att är det minus 20 och snöstorm och ni ska ut och ploga, då får man klä sig därefter. Och det var väl lite därför jag menar också på att jag tror inte att det är lämpligt att ta på sig en runda med fyrhjuling som ni vet kommer ta 8 timmar. För då kommer ni kommer vara ganska less mot slutet av den svängen. Det här som börjar som att det var lite kul
kommer ganska snabbt övergå i att det bara blir pain helt enkelt. Så att ta inte på er de här övermäktiga rundorna om ni ska prova det här, utan ja, kör lite lagom kan man väl säga, och försök hitta saker som är nära till där ni bor eller nära till där ni har maskinen, för det blir inte heller kul att åka ut på en snösväng där ni måste börja rundan med att transportköra i 20 minuter. Då kommer ni vara ganska kall när ni kommer fram, kan jag meddela. Men som sagt, när det väl jag kör, tyckte jag i alla fall, var det inga problem. Man får klä sig lite efter väder. Är det kallt får man kanske ha tjockare handskar på sig och en till tröja under jackan. Men sen är det ju det här att det blir väldigt aktiv körning när man väl är igång. Man hoppar på mycket, man rycker i växelspaken, man kollar sig runt maskinen. Och framförallt det här, man kliver ner, man tar sin skyffel och man skottar lite framför dörrar och portar eller vad det kan vara. Och det är väl den typen av röjning jag kan tänka mig är ganska lämplig med den här typen av maskin. Där det är så nära till att kliva av och ta skyffeln. För det är inte det i hjullastare eller den typen av maskiner. Även om det är små maskiner så blir det ändå att man sitter i en hytt som är varm och skön. Man har tagit av sin jacka och sen ska man öppna dörren, kliva ut och ta en spade. Det blir en ganska omständig process om man ska göra det 10, 20, 30 gånger inne på ett område. Medan här är det ju liksom, det är så snabbt gjort. Så att det är väl den typen av röjning som, om det är någon som är sugen att testa det här, så tror jag att ni ska tänka att den här maskinen kommer in lite grann där handskottning och maskinröjning möts, kan man säga. För den här kan göra lite grann av båda delarna. Den blir inte allra bäst på en röjning som är bara till för, eller bara är lämpad för en maskin, men den är jättebra på de ställen där man måste göra lite av båda delarna. Så att det är väl det som blir både en fördel och en nackdel då, att man sitter inte instängd i en hytt, om vi säger så då. Det är en nackdel för att det blir kallt, men det är en fördel för man blir väldigt mobil. Sen är väl en annan fördel är väl liksom bränsleförbrukningen. Den här maskinen drar ju inte några mängder. Jag skulle inte säga, alltså jag har tankat den här så lite så att jag kan inte ens säga hur mycket den drar. Om man ska säga per mil eller per timma kanske hade varit mer rättvist. Jag vågar inte ens ställa till med någon siffra, men det är ju inga mängder den här maskinen dricker. Det är det absolut inte. Och samma där, klarar man sig från de här längsta transportkörningarna, då blir det att man jobbar på ganska låga varv. Det blir inte att man trycker liksom och pushar maskinen på maxvarv när man ska hålla på att flytta snö. Utan som sagt, har man fått på kedjor också så man vet att man har lite fäste med sig, då gör man ju det mesta på lågväxel. Och maskinen klarar av att trycka mycket snö, det gör den. Förvånansvärt mycket faktiskt. Om vi ska dra till med någon mer nackdel då, så kan vi väl kolla lite närmare på själva plogbladet. Här är det som ett plogstål som sitter på bladet som ett slitstål. Och sen har man de här glidpuckarna då, som man kan ställa beroende på hur högt man vill att själva skäret ska ta. Det finns ju ingenting egentligen förutom, det är vajern då som hissar plogen upp och ner. Men det finns ju ingenting som trycker plogen ner i backen, utan den här plogen kommer ju någonstans glida uppe på en yta. Och det gör ju att man kommer ju inte ner och kan trycka i underlaget på samma sätt som på en maskin som väger 5 ton. Där du kan lägga liksom hela maskinens vikt i princip på plogen eller skopan eller vad det kan vara. Då kan du ju liksom komma ner och riva i underlaget på ett annat sätt. Här gör det ju inte det. Den här glider lite mer uppe på och tar bort snön som har fallit. Så att det är ju som ingen idé att försöka ploga en bilväg där det är kört, från att börja snöa så har det kört 50, 60, 70, 80, 100 bilar på den vägen. För då är de bilarna packat den snön som har fallit så pass hårt att man kommer inte på den med plogen. Den kommer i princip bara studsa uppe på. Och den här botten av snö kommer bara byggas på hela tiden. Det kommer vara svårt att liksom riva med sig. Så att den här är ju mer lämpad att köra på vägar där man kanske har kontroll över vägen, om det är ens egna infart eller utfart eller vad det kan vara, eller någonstans där det inte kör så mycket biltrafik och man har möjlighet att vara ute och röja ganska snabbt innan det hinner bli packat och nedkört. Gångvägar är inga direkt problem så om det inte går folk i flera dagar och packar det, men just liksom på bilvägar där snön blir så packad så är det ju,
jag tror inte ens det är någon idé att försöka att riva bort den snön med det här. Jag har sett folk som har byggt någon slags skrapa som de har satt bak till på maskinen, men jag vet inte hur det funkar. Alltså maskinen är så pass lätt i sig. Jag vet ju själv hur det kan vara om man sitter i en hjullastare som ändå väger över 10 ton och lägger tryck liksom på backen, och isen och snön blir ganska hård alltså, så att det kan vara svårt att riva med sig även med tyngre maskiner. Men det är väl absolut ingenting jag skulle rekommendera att försöka med den här. Så att tänk på det vart ni väljer att ta på er plogningen. Är det så att det är en infart eller utfart eller väg med mycket trafik, då kanske man får ha det i bakhuvudet och se till att vara där ganska direkt när det har börjat snöa eller när snön har lagt sig, innan det hinner bli packat och nedkört. För ni kommer inte få bort det med de här grejerna, det kan jag väl säga. En annan sak som blir med den här, det är väl att den blir ju, samtidigt som den blir väldigt smidig så blir den också lite osmidig på samma gång. Och det jag menar med det är att maskinen är smidig i sig. Den är ganska smal, den är framförallt låg. Man har jättebra sikt runt om maskinen när man sitter och kör den. Men den är inte midjestyrd. Så att en mindre hjullastare eller redskapsbärare som är midjestyrd kan ju komma och ta en sväng lite bättre än vad du gör med den här. Med den här får du ju åka in som en bil. Du får svänga in, backa, ta om. Så att du kan ju inte kanske svänga runt hörn på samma sätt. Även om du tar det runt så kan det vara svårt att göra det med plogen i backen. Då kanske man får komma från 2 håll. Först trycka snön ditåt, backa, ta om och sen tar man med sig snön åt andra hållet. Medan en midjestyrd maskin blir såklart väldigt smidig när den går runt hörn och svängar och sånt där. Även om den kanske är större och klumpigare i sig så blir den ju smidigare på det viset. Sen det enda jag egentligen gjorde på den här maskinen liksom för att modifiera den till att funka till det jag skulle ha den till, det var egentligen att sätta på lite lampor. Jag satte på lite arbetsbelysning runt om maskinen, och vissa av er har redan sett videon så ni vet hur de funkar, men vi kan ju visa lite snabbt här bara. Undrar om vi ska släcka i garaget så ser man lite bättre. Så. Här valde jag att sätta arbetsbelysningen. Så att då lyser den upp i alla hörn då kan man säga. Både framåt och bakåt. Vilket är ganska skönt när man är inne och kör på områdena och kunna se underlätta arbetet helt enkelt. Sen satte jag vart har vi det då? Där har vi ett hellyse. Eller extra ljus får man väl ändå kalla det. Och sen det som var lite fint med de här, om vi släcker arbetsbelysningen, det var att det var kombinerat varnings- eller blixtljus och arbetsljus i samma lampa. Så att det gjorde att det var ganska smidigt och enkelt att göra den installationen. Istället för att ha dubbla lampor då, en för arbetsljus och en för blixtljus. Så att det var väl egentligen det enda jag gjorde liksom vad gäller modifikationer på maskinen. Sen var det ju förutom snökedjorna så var det bara att ut och köra, och jag körde ändå 2-3 runder tror jag innan kedjorna åkte på. Och det var ju inte liksom omöjligt att köra utan kedjor, men det var just det där den här gången när det kom så pass mycket snö och det vart så pass, ja det vart för mycket egentligen under maskinen så att däcken bettade inte riktigt på det sättet, och då vart ju kedjorna en enorm skillnad som ändå övervägde tycker jag då, att det gick att köra utan kedjor. Så att det var det som gjorde att jag valde att men nu får kedjorna sitta på resten av den här vintern. Nu har vi det är i princip torr asfalt ute på gatorna, så att jag kan inte motivera, även om det kommer 1 eller 2 bakslag med snö så kommer jag nog inte ha något behov av kedjorna ändå, så att nu valde jag att plocka av dem. Om det är något ni är sugen på att testa, gör det, men tänk på vart ni ska köra med maskinen och ta inte på er för mycket, det vill jag kan säga. Men jäkligt kul grej. Den här tror jag dock, även om jag tycker att den är jäkligt nice, så har jag för mig att den kostade ganska mycket. Så att det är såklart det går att köra utan skevlingen också. Man får kanske tänka på ett annat sätt då. Man får jobba med sig snön mer åt ena sidan eller andra. Det är såklart det går att köra utan det. Det har väl bara varit liksom en lite onödig lyx kanske. Eftersom jag visste att det var mycket det jag skulle använda maskinen till så vill jag ha det på den.
Men vi får se om den här kanske dyker upp på annons inom snar framtid. Jag har inte riktigt bestämt om jag ska ha kvar den eller inte. Jäkligt kul grej ändå, kul att testa. Och jag tycker ändå summerat att det har funkat över förväntan. Sen har det varit en ganska dålig vinter. Det har inte varit speciellt mycket snö. Jag tror inte att det hade varit problem att ta mycket snö med den här maskinen. Men det har inte kommit de snöfallen riktigt som man kanske hade förväntat sig. Det var väl lite jag hade hoppats på när jag skaffade den. Att vi skulle få ut och röja mycket och på många ställen. Och kanske åka och hjälpa folk med snöröjning och sånt där. Nu var det inte riktigt så. Det kom inte den mängden snö helt enkelt. Så att, lite trist. Men ändå kul att ha testat. Så får vi se vad det blir nästa gång. Vi säger så hörni. Ta hand om er så hörs vi igen på nästa.